Tjena tillsammans och välkomna till del 5 av Nibs Jules. Idag ska vi testa julversioner av vanligt godis, likt avsnittet som gjorde förra året med samma koncept. Ska vi köra? Okej, så här har vi fyra saker. Det är Dumle, fast med någon annan mystisk smak, Marbokaka, Bubbsskallar och Skumtomten, fast det är redan julgodis, fast de här är omvända. Skumtomten, fast omvänd. Vi måste ta skynda oss. Yes. Åh fy! Åh fy! Nu är det ganska omvänd. Vad är det för smak? Mint? Åh fy! Ja just det, polka. Rosa. Jag tror det här också kommer vara den. Kan vara samma. Polka. Det här ser ut exakt som polka. Ett, två, tre. Jag har bara jordgubb när jag hör det. Jag förstår inte hur det smakar. Ja, jag var sån här. Hallå. Den smakar nu. Let's go. Jag vet i alla fall att det inte är gott. Kan det vara? Oh, julmust! Det är julmust. Åh nej, det är julmust! Det är julmust! Nu kör vi. Det går bra, va? Jag har fortfarande på julmust. Pepparkaka. Pepparkaka. Yes. Gör du Dumle? Jag gillar inte det här heller. Nu kör vi. Vilket, jag hatar det här. Okej. Clementin kanske har en. Tranbär, obviously. Tack så mycket för att du kommer med mig. Jag gillar på mera. Och titta på nästa video. Okej, nu måste jag dra. Ses imorgon. Bye bye.